Klockan är 8 och jag har precis tagit fram min mammas cykel. Satt på bra reflexer och är just nu, här och nu, på väg till klättringen i Stockholm. Så ni får hänga med här nu på cykeln genom Stockholm till Solna Klättercenter. Och där kommer vi möta upp Elis och Folke och klättra lite. Häng med! Yeah, you running off, my hands are tied, you coming back, my hands are tied now, we're making love, my hands are tied, I'm waiting on you, trying to play but my hands are tied now, you running off, my hands are tied, you coming back, my hands are tied. Hallå! All right, jag har kommit fram till klättringen och jag kommer börja köra på lite med slow-mo climbing shots på Elis och Folke. Får vi se vad som händer under kvällen. Kör! Hur går det, Folke? Det går sådär. Vad går det? Mina fingrar är lite trötta. Jag gör mig lite knotiga och gamla, svaga. Det här gråa problemet är fantastiskt roligt. Det är tå, hän, dynamiska flyt. Ska folk visa det här problemet han pratar om? Och Oskar ska testa den. Heja! Skorna är snörade. Yes. Nu kör vi. Jädrar vad svår den var. Jag har ett sjukt roligt problem nu som vi ska köra. Jag ska bara testa en gång till på den här. Men den är så sjukt svår. Och det är så jävla smågrätt det här. Alltså. Och sen, ja, jag vet inte. Ja. Nu kör vi. Redo? Ja. Jag kan inte hänga med min här. Okej, Elis, förlåt. Men en gång till bara. En gång till. Kom igen, Oskar. Snyggt. Vad är det då? Han är rolig, kolla på honom. Shit, han klättrar med knäna till och med. Måste klättra med knäna där. All right, nu ska Elis visa hur man gör det här. Nu har folk gett sig på den här tå mojängen till sjöstjärna. Kommer han på dit? Åh, då är vi nära ju. Det är ju vi, Oskar. Helst vill vi få dit den. Ja. Nej! En gång till. All right, det där var allt för denna gång. Vi lär ju klättra mer imorgon, tror jag. Och vi vill tacka för oss. Glöm inte gilla, subscriba och dela om du tyckte det var roligt. Nästa gång så har vi den där leden. Och så vill vi ge en shoutout till Linnea Bonnevier som faktiskt gissade rätt på när jag skulle komma tillbaka eller ni skulle komma hit.